30. Femton. Ekipagen är åter samlade vid startplatsen. Vi säger klart för start, lopp 1. Klart. Ett. Två. Kör. Så är fältet iväg i kvällens första lopp. Vi har galopp från start på 3 Melby Iris. Till ledningen har vi loppets favorit nummer 1, Gittans Angel, snett utvändigt som andra häst. Nummer 2, Vicky de Castella. Liten lucka ner till tredje hästen, nummer 4, Mr. Esco. Vi har också haft galopp från start på nummer 10, Argentina Broline. Det är rejäl körning där framme. Ny ledare efter 500 meter, nummer 2, Vicky de Castella. Och första 500 öppnades efter 1.15.0. Vi har fältet med 1500 meter kvar till mål. I ledningen alltså 2, Vicky de Castella. Andra häst nummer 1, Gittans Angel. Som tredje häst på innern har vi nummer 7, Backwoods Brandon. Fjärde häst på innern är nummer 4, Mr. Esco. Femte häst, även han invändigt. Nej, Christian Monson väljer andra spår för nummer 12, Mr. B. Med som sjätte häst nummer 9, Santas Knight. På väg upp mot varvning 1000 meter. I ledningen alltså nummer 2, Vicky de Castella. Första 1000 efter 1.19.9. På väg ut på avslutningsvarvet i ledningen 2, Vicky de Castella. Första häst i andra spår 7, Backwoods Brandon. Ryggledaren 1, Gittans Angel. Andra utvändigt 12, Mr. B. Tredje paret invändigt 4, Mr. Esco. Tredje utvändigt, Christer Söderholm med 8, Ottens Harpun. I ryggen på Ottens Harpun, där har vi nummer 3, Melby Iris. Klungan avslutas av nummer 5, Ultravox Face. Med 600 meter kvar till mål, alltjämt en halvlängdsledning för Vicky de Castella. Utvändigt försöker Backwoods Brandon. Smyger med rygg på ledaren, nummer 1, Gittans Angel. Med i andra par utvändigt, nummer 12, Mr. B. Liten lucka ner sen till femte och sjätte hästarna som är Ultravox Face med utvändiga Ottens Harpun. Mitten av sista sväng, alltjämt en dryg halvlängdsledning av 2, Vicky de Castella. Försöker utvändigt göra Backwoods Brandon. Gittans Angel nummer 1 väntar på stretchen. Alltjämt med 100 meter kvar, Vicky de Castella. Gittans Angel kommer via stretchen. Backwoods Brandon i tredje spår. Det är invändigt 1. Gittans Angel, Sandra Eriksson. Diskvalificerad häst nummer 12, Mr. B, Christian Monson.
Segraren är klar här i kvällens första lopp på Skellefteå travet och segrade det gjorde nummer 1 Gittans Angel. Gittans Angel är uppfödd av Stuteri och Kennel Peak i Danmark. Äger det gör Hjälte restaurangaktiebolag i Karlstad. Tränar gör Östersunds Oskar Berglund. I sulken ikväll Sandra Eriksson. Segertiden på Gittans Angel 1:19,7. Så ska Sandra Eriksson och Gittans Angel få lite blommor och hederspriser. Nu är det fixat, då säger vi segerdefilering vinnare lopp 1. Nummer 1 Gittans Angel Sandra Eriksson.